Hej och välkomna till del 2 av hur många gånger kan vi vinna i Fortnite på 4 matcher? Förra gången vann vi inte så. Nej, vi vann bra så. Men hoppas vi kan vinna nu. Ja. Eller jag blir faktiskt inte jättemycket mer. Jag gillar bara att det är kul att köra. Ja. Nej. Jag landade på ett ganska dåligt ställe. Ja. Okej, jag har en shotgun. Jag har minus. Bra. Det är en annan grabb. Han är där vid entrancen. Jag kommer, jag ska bara ut! Du ramla. Ja. Kalle ramla. Kalle försvann. Det var ju hål i golvet, vad skulle jag ha gjort? Vackert! Ta minim. Dansa bara så det är party. Så. Nu tar vi bossen. Vänta, låt mig. Jag har medaljen så att du tar vapnet. Vill inte ha vapnet? Nej! Fan, är för fel på vapnet? Jag vill ha vapnet. Haha, nu bombar jag dig. Har du typ inte dum? Nej, jag har 800, men det är inte. Let's go! Ja, jag drar ut. Jag ska bara fixa. Nu ska jag leta efter folk. Har du suppressor på alla dina vapen? Nej. Okay. Har du råd med det? Ja. Jag är inte så broke på guld. Nej, inget sikte. Så, jag är ready for that. Så då drar vi. Seret. Oh. Ja.
Ah, du boomade mig så jag slog iväg. POV alla. Det där var lite som en scen i så här Jurassic Park. När så här dinosaurien T-Rexen bara flög ut genom en dörr på de som rökte escape och bara flög. Ja. Hon har köpt Skype Esa. Well. Det är inte jag. Nej, och det är inte jag heller. Vänta på mig. Vänta på mig. Hej då. Vad säger jag? Jag har en gammel. Men vill hålla en hållet kring kille så kan jag vinna chans. Det är så lite såhär, det är jag vet. Nej, det är ju lilla. Fan, jag drog in mitt och tog på noll när jag är precis över min. Nej, nej! Det är min pistol. Kolla mig. Om botten har ett key, nej, om botten har ett medkit, varför använder han inte det? Kan du ta den här loadout? Jag måste ladda lite. Nej, men jag har inget inventory space. Bro, ska se det enda man gör. Man går bara upp hit, sätter in den. Sen går man ner och tar sitt vapen. Varför gör du inte det då? Jag orkar. Du är latmask, liten blåfisk. Okej, ni är tjocka, jag vet inte, men... Det är sant att jag är en blobfisk, för i skolan min profile picture är kind of en blobfisk. Okej, håll. Vänta, varför sa han bilen? Ah, här nere bilen. Den vill inte dra. Den vill dra. Den är lite sönder tror jag. Våran bounty är här borta. Vi drar till vår bounty. Och jag vet att ni kan höra oss bra. För att jag skulle redigera. Jag vet att ni hör oss bra. För att jag har redigerat en video. Och då hördes jag bra. Eller båda hördes bra. Men jag råkar ta bort dem. De skulle... Och just det. Vi har typ glömt att säga det här. Vi kommer ladda upp på fredagar och spela in på måndagar om vi kan. Om vi inte kan eller råkar ta bort något. Ja, eller även ni kanske kan spela in lite olika tider. Nej, den där lilla frågan kränkte mig. Ja. Alltså, om vi typ råkar ta bort videos eller inte kan spela in på måndagar, då kanske de kommer, då kanske vi laddar upp lite senare eftersom vi inte hinner redigera. Du vet, ska vi bara typ spela in videos på typ 2 dagar eller? Vad sa du? Säger du att vi bara ska spela in videos på typ 2 dagar eller? Vad menar du 2 dagar? Du sa typ spela in på måndag och ladda upp på fredag. Ja. Då
blir typ en video per vecka. Ja, det var det jag tänkte. Det är lite. Okej, nej, faktiskt. Vi gör så här. Kommentera. Fyra videos per vecka kanske. Nej, men det kommer jag fan inte hinna redigera. Ja. Okej, i kommentarsfältet. Kommentera när vi ska ladda upp. Eller typ, ja. Om vi ska ladda upp en video per vecka, två videor per vecka. Jag tycker det är max tre videor per vecka. Ja. För jag, sen shorts och sånt kan man liksom göra också. Ja, shorts är enkla, men sådana här större videos kommer inte bli jätteofta. Vart tog bilen vägen? Okej. Folk skjuter typ där borta. Vänta, jag vet vilken stil. Hoppa in i min bil, Kalle. Third party, ja! I busken för fan. Så just det, jag kan göra min quest. Så. Jag såg att det fanns kyl här nere. Hej, bra år. Medallion. Nej. Det är sån här. Ska jag ha medkit eller medkit? Nej, medkit eller grapple blade. Vänta, har du ingen heals annars? Nej. Ha heal som då. Ja, jag tror. Någon sköt. De är vid Grand Glacier. I Grand Glacier. De ser det. Ett bygge. Ja, jag vet. Jävlar vad många grapple blir. Akta en sniper. Sorry, jag byter ut min AR. Jag har en enforcer AR. Akta en sniper. Och en SMG. Så. Alltså vi kan pusha med grapple blade för det gör faktiskt mycket damage. Jag har typ två medaljer. Ska jag pusha med grapple bait? Missa precis.
ska kolla så alla mina vapen vi lurade. 110. Så. De borde vara döda snart. Han är rädd. Fan, vi drar in i cirkeln. Och det är en annan grabb där. Det är två grabbar. Det är en bakom huvudet. Okej, en är lockad. Pushar du? Nej, men de är vid oss. Rappet, rappet! Jag kommer dra. Okej. Okay. Alltså ni vet, Kalle rippad. Ni kommer spektata mig nu. Ja, alltså Stormy, jag tror inte jag kommer kunna ta dig. Nej. Stormen tog mitt reboot card och vill inte ge tillbaka det. 9 pers kvar, eller 8 pers. Mm. De verkar dra upp på berget. Ja. Eller nej, de är väl lite reboot, typ och... Mm, kanske, jag vet inte. Ah, okej, vet du vad? Jag drar bara in i cirkeln. Får se om jag kan vinna ensam. Det är 6 pers kvar. Så, vi har ensam. Ja. Ah. Jag har bra vapen i alla fall. Ja. Exakt, det skulle vara nice. Åh, nej. Så man kan såhär spektra en bit också. Exakt. Är det OP om man har så här voice chat liksom. Är det en grabb där? Bomba honom. Exakt. Nej, nej. Ah, fan, nu läskigt. Ja, någon med. De försöker bomba dig. Nej! Jag droppar nästan min A. Jag droppar min A. Det kan inte vara någon som råkade liksom skjuta en Anvil Rocket Launcher skott på mig. Nej, okej, nej. Jag missar sniperskott. Fyfan. Det är liksom 4 pers mot dig. Jag vet. Men de är också mot varandra. Ja. Nej, okej, nej. Okej, nu är det här sista matchen. Så om sista matchen, se om vi vinner då. Ja, vi kommer typ inte göra det. Men... Kanske, om vi gör det. Ja. Vi skulle typ ha vunnit förra matchen om jag inte dog. Känns det så? Ja. Hade du ett grapple blade hade vi gjort det. Jag drar till min bror och mörda min bror. Peter, du ska bomba Peter. Peter Gris. Peter heter han. Ja. Vem har den jäkla Grifin? Han heter Peter.
Och det är det han heter, inget annat, han heter bara Peter. Han har alltid hetat Peter, han kommer alltid heta Peter. Han har alltid hetat Peter. Det är ett skål. Och är man Peter en gång, då är man Peter för alltid. Överlaggar. Jag heals, jag heals. Okej, okay. Nice. Jag har 15. Okej, okay, vänta. 15 HP. Oj. Han är... Peter är rakt nere för oss. Det är hans coin. Nej, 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 det är inte hans coin. Man ser hans chat, mother. Ja. Och 570 XP till level 111. Ja. Vi drar ner och bombar Peter. Han flög iväg. Kan man locka om på honom? Jag vet inte. Sorry, men jag har ingen hjälp. Ingen heals. Har jag. Kom igen. Jag bryr mig om vapen eller om jag behöver heals. Eller var en annan grabb som kvar? Ja, jag såg... Det var han som mördade mig. Och sen så såg jag en som så här sprang in i tunneln där jag dog. Där mitt rymd var. Bro, jag trodde man inte dog av, när man hoppade av grind rail sen. Okej, men... Någon gång. Men hoppas ni gillar videon och hejdå!